Hur fungerar pengar? När du gjort färdigt ett uppdrag belönas du med pengar och XP. Dessa sparas under ditt namn i vår databas. Du kan inte ta ut dina pengar, men du kan köpa det du vill med dem. Du kan till exempel köpa presentkort, en dator eller TV-spel. Du informerar oss om vad det är du vill köpa. Om pengarna du har samlat räcker till köper vi det och överlämnar det till dig.